Lektion 1. Malwalking. Hej Anna, jag hörde att du har gjort några dagliga promenader runt gallerian. Det är en bra idé. Ja, det har blivit lite av en rutin för mig. Gallerian är ett perfekt inomhusutrymme för att få lite motion, särskilt under regniga dagar. Jag kan se överklagandet. Den klimatkontrollerade miljön och platt terräng gör det till en idealisk promenadplats. Absolut. Och det är bekvämt också. Jag kan bara dyka in på väg till jobbet eller under lunchrasten. Det är smart. Dessutom får du fönstershoppa lite medan du håller på. Det är som att slå 2 flugor i en smäll. Exakt. Jag tycker att det är ett bra sätt att hålla sig aktiv och få in mina steg utan att vädret spelar någon roll. Jag älskar den idén. Vissa människor gör till och med ett helt träningspass av det. Gör varv runt gallerian. Ja, det stämmer. Jag har sett en hel del människor powervalka längs gallerian varje morgon. Det är dedikation. Men det är helt vettigt som ett sätt att få din träning i en säker och bekväm miljö. Lektion 2. Att vara mysig. Hej Anna, en sak till när vi slutför picknickplanerna. Tycker du att vi ska ta med en extra filt eller 2? Det är en bra idé, John. Det kan bli lite kyligt på kvällarna, speciellt när solen går ner. Absolut. Vi vill inte att våra gäster ska huttra medan de försöker njuta av utomhusmiljön. Definitivt. En extra filt eller 2 kommer att se till att alla håller sig trevliga och mysiga under hela evenemanget. Exakt. Det är alltid bättre att ha lite extra värme till hands, för säkerhets skull. Håller helt med. Jag ska se till att packa några lätta men varma filtar som vi kan använda. Perfekt. På så sätt kan alla samla ihop sig och vara bekväma under natten. Exakt. Det är de där små detaljerna som verkligen kan göra en picknick eller en utomhussamling till en framgång. Absolut. Uppmärksamhet på den typen av detaljer kan göra en bra händelse till en verkligt minnesvärd. Lektion 3. Morgonrutin. God morgon, Anna. Jag är nyfiken. Hur är din typiska morgonrutin? Jag skulle gärna höra om det. Det är ganska enkelt, egentligen. När jag har vaknat är det första jag gör att ta en skön, avkopplande dusch. Det är ett bra sätt att börja dagen på att bli pigg och pigg. Vad gör du efter duschen? Nåväl, då ser jag till att klä på mig och göra mig redo för dagen. Jag plockar fram en snygg outfit och sminkar mig lite. Låter som ett bra sätt att förbereda sig mentalt och fysiskt. Och efter det, vad händer härnäst? Efter det går jag till köket och äter en hälsosam frukost. Vanligtvis något som havregrynsgröt eller frukt och yoghurt. Det låter gott och näringsrikt. Att tanka på morgonen är så viktigt. Absolut. Det ger mig energi och redo att ta mig an den kommande dagen. Har du en liknande morgonrutin, John? Liknande på något sätt, men förmodligen lite mer bråttom. Duscha, klä på dig och sen är det bara att ta något snabbt till frukost. Jag förstår. Ja, det handlar om att hitta det som fungerar bäst för ditt eget schema och dina preferenser, eller hur?
Exakt. Så länge vi tar hand om oss själva och börjar dagen rätt är det som är viktigast. Lektion 4. Hantverksexcellens. Anna, jag hörde precis om detta fantastiska konstverk som nyligen avslöjades. Tydligen kostade det svindlande $3,5 miljoner att skapa. 3,5 miljoner. Det är en astronomisk summa. Jag kan inte ens börja föreställa mig nivån av hantverk och uppmärksamhet på detaljer som måste ha lagts ner i det. Exakt. Konstnären sparade inga kostnader och använde bara de mest högkvalitativa och dyra materialen. Och de anlitade de bästa hantverkarna och specialisterna för att arbeta med det. Det är otroligt. Det måste vara ett helt fantastiskt arbete för att motivera en så enorm prislapp. Nivån på engagemang och skicklighet är häpnadsväckande. Absolut. Jag kan inte ens förstå vilken typ av resurser och arbetskraft som gick till att skapa något sådant. Det är ett riktigt mästerverk. Jag skulle gärna se det personligen om jag någonsin får chansen. Att bevittna den nivån av konstnärlig excellens skulle verkligen vara imponerande. Jag kan bara föreställa mig. Detaljnivån och precisionen, i kombination med användningen av de finaste materialen, måste göra det till en syn att se. Det är anmärkningsvärt hur långt vissa konstnärer och hantverkare kommer att gå för att uppnå perfektion. $3,5 miljoner är en otrolig investering. Det är det verkligen. Men jag antar att för dem med en djup uppskattning för konst och det finaste hantverket är det en värd utgift. Lektion 5. Ett ögonblick av reflektion. Hej Anna, har du någonsin tagit dig tid att bara uppskatta livets enkla glädjeämnen? Du vet, jag har inte gjort det på sistone. Vad menar du? Nåväl, ibland tycker jag att det är bra att ta ett steg tillbaka och reflektera över alla små välsignelser vi har, som tid med vänner eller en vacker solnedgång. Det är en bra poäng. Det är lätt att fastna i vardagens liv och rörelse och glömma att sakta ner och ta in allt. Exakt. Jag tycker att även bara några minuters stilla kontemplation kan verkligen ladda mina batterier. Jag håller med. Det är otroligt hur mycket lite mindfulness kan göra. Har du några favoritsätt att koppla av och varva ner? Ibland går jag ensam på promenad, men andra gånger ringer jag upp några vänner så ska vi bara njuta av varandras sällskap. Det är något speciellt med att vara närvarande i nuet. Det låter härligt. Jag tror att jag ska försöka få mer tid till sånt. Det är så viktigt att ge vår själ näring, tycker du inte? Absolut. Att ta de små pauserna för att reflektera och uppskatta ögonblicket kan göra stor skillnad i vårt övergripande välbefinnande. Nåväl, tack för påminnelsen. Jag ska göra en poäng att göra det oftare. Det är bara den återställning jag tror jag behöver. Jag är glad att jag kunde ge lite inspiration. Njut av din stund av frid, min vän. Lektion 6. Spännande hotellbelöningar. Hej Anna, såg du att hotellkedjan vi ofta bor på har ett nytt belöningsprogram? Det låter fantastiskt. Åh, verkligen. Berätta mer, John. Vilken typ av fördelar erbjuder det? Tja, för var 10:e nätter du bor kan du lösa in dem för en gratis natt. Är inte det fantastiskt? Det är bra. Och har de några andra förmåner,
som uppgraderingar eller exklusiva erbjudanden? Ja, absolut. De har alla möjliga specialerbjudanden och rabatter för medlemmar. Dessutom kan du tjäna bonuspoäng för saker som att hänvisa vänner eller använda deras kreditkort. Det låter för bra för att vara sant. Jag anmäler mig definitivt till detta belöningsprogram. Varje gratis övernattning är en sådan enorm förmån. Jag vet, eller hur? Det är en game-genre. Vi borde dra nytta av det nästa gång vi reser. Definitivt. Jag kan inte vänta med att börja samla ihop de där gratisnätterna. Detta kommer att spara oss så mycket pengar på lång sikt. Absolut. Detta belöningsprogram är en total win-win. Jag är verkligen spänd på att se hur mycket vi kan spara genom att lösa in dessa gratisnätter. Lektion 7. Hårda militära straff. Hej Anna, hörde du om de hårda straff som de gamla romarna brukade dela ut till sina soldater? Nej, det har jag inte hört talas om. Vad är det för straff du pratar om? Tja, tydligen, om en enhet romerska soldater gjorde myteri, skulle ledarna avrätta var 10:e man i den enheten som straff. Det är helt brutalt. Avrätta var 10:e soldat. Det är bara ofattbart grymt. Jag vet, eller hur? Det är chockerande att tro att de skulle ta till sådana extrema åtgärder för att upprätthålla disciplin i sin armé. Det är det verkligen. Jag kan inte tro att de skulle straffa hela gruppen för några få handlingar. Det är bara så omänskligt. Ja, romarna var kända för sin strikta militära disciplin, men den typen av straff verkar vara överdrivet. Definitivt. Jag är glad att vi inte har den typen av hårda militära straff idag. Det är bara barbariskt. Du har helt rätt. Det är bra att vi har gått vidare från en sådan brutal taktik. Moderna militärer har mycket mer humana sätt att hantera missförhållanden. Lektion 8. Förbereder för festen. Hej Anna, jag tänkte på den här kommande festen som vi är värd för. Finns det något annat vi bör diskutera eller förbereda oss för? Låt mig tänka. Jag tror att vi har täckt de flesta av de viktigaste detaljerna, gästlistan, menyn, dekorationerna och underhållningen. Okej, bra. Jag ville bara vara säker på att vi inte glömde något viktigt. Nåväl, en sak vi kan tänka oss är att be folk ta med sig något, som en maträtt eller en flaska vin, för att bidra till festen. Det är en fantastisk idé, Anna. Det skulle ta lite av pressen från oss och få alla med. Exakt. Det skulle vara ett bra sätt att göra det till mer av en sammankomst i stil med potluck. Alla kan ställa upp och dela. Underbar. Jag ska se till att nämna det i inbjudningarna. Jag är säker på att våra gäster gärna hjälper till. Definitivt. Det kommer att göra festplaneringen mycket lättare för oss, och det kommer att vara ett roligt sätt för alla att delta. Absolut. Jag tycker att det är ett bra komplement till våra festplaner. Något mer vi bör tänka på. Jag tror inte det, John. Jag tror att vi har täckt alla de stora baserna. Denna fest kommer att bli en stor succé. Excellent. Jag ser verkligen fram emot det. Det kommer att bli en fantastisk tid för alla. Lektion 9.
ensamtid kontra social tid. Hej Anna, jag har tänkt fråga. Föredrar du att spendera tid ensam eller med vänner? Det är en intressant fråga. Jag skulle säga att det verkligen beror på mitt humör och situationen. Hur är det med dig? Jag är på samma sätt. Ibland behöver jag bara lite solotid för att ladda om, men andra gånger längtar jag efter energin och skratten av att vara i gott sällskap. Jag hör det. Det finns något att säga om båda. När jag är ensam kan jag verkligen fokusera inåt och bli centrerad. Men när jag är med vänner lyfter det mitt humör. Absolut. Allt handlar om att hitta rätt balans. Vilka är några av dina favorit-soloaktiviteter? Du vet, saker som att ta en lång promenad, läsa en bra bok eller bara sitta ute och njuta av den friska luften. Hur är det med dig? Liknande för mig. Jag älskar att vandra eller cykla på egen hand. Det är bara ett så fridfullt sätt att rensa mitt sinne. Det låter härligt. Och när du är sugen på mer social interaktion, vad gillar du att göra? Jag tycker verkligen om att vara värd för spelkvällar eller gå ut och äta middag med en grupp nära vänner. Det är något speciellt med den delade upplevelsen. Jag håller med. Det är det bästa av två världar, kvalitetstid med människorna du bryr dig om, men utan de ständiga kraven på att vara i på. Exakt. Det är den perfekta balansen. Jag är glad att vi ser öga mot öga på detta. Jag också. Det är bra att veta att vi båda värdesätter den blandningen av ensamhet och gemenskap. Definitivt. Det håller oss jordade och energiska. Lektion 10. Kulturella influenser. Hej Anna, fick du reda på det där nyhetsstycket om spanska influenser i vissa amerikanska städer? Ja, det gjorde jag. Det var verkligen fascinerande. Jag insåg aldrig hur mycket den spansktalande kulturen har format platser som San Antonio och El Paso. Rätt. Det är fantastiskt hur arkitekturen, köket och till och med språket kan vara så djupt rotade i dessa spanska koloniala rötter. Absolut. Det visar bara hur mångsidig och mångfacetterad den kulturella gobelängen i detta land verkligen är. Säkert. Jag tycker att det är riktigt berikande att se den typen av blandade traditioner och historier visas upp. Jag också. Det tillför sådan livlighet och karaktär till dessa städer. Har du någonsin besökt någon av dem? Nej, inte än, men det är definitivt på min lista nu. Jag skulle älska att fördjupa mig i den där unika kulturella atmosfären. Jag tror att du verkligen skulle trivas. Energin och passionen där är påtaglig. Dessutom är maten otrolig. Maten är det som verkligen fascinerar mig. Jag är ett stort fan av det spanska och mexikanska köket. Samma här. Tja, du måste meddela mig om du planerar en resa. Jag delar gärna med mig av alla rekommendationer. Kommer att göra. Jag uppskattar insidertipsen. Det här kommer att bli ett så roligt tillägg till min travel bucket list. Lektion 11. En speciell middag. Hej Anna, jag har varit sugen på något lite utöver det vanliga till middag ikväll. Har du några idéer? Något speciellt, va? Låt mig tänka. Vad sägs om en fin pastarätt med hemgjord sås?
Pasta låter bra, men jag tänkte på något lite mer unikt. Några andra förslag. Okej, låt mig brainstorma här. Vad sägs om en fin biff med lite rostade grönsaker och en fin sås vid sidan av? Det låter bättre. Jag älskar en god biff. Har du något speciellt recept i åtanke? Tja, jag tänkte kanske på en chimichurrisås för att verkligen förstärka det. De ljusa, örtiga smakerna skulle passa så fint. Chimichurri. Va? Jag tror aldrig att jag har provat det förut. Berätta mer. Det är denna fantastiska argentinsk-inspirerade sås gjord på persilja, vitlök, olivolja och några andra läckra ingredienser. Så smakrik och fräsch. Och det låter härligt. Och du tror att det skulle komplettera en fin biff perfekt? Absolut. Köttets rikedom skulle vara vackert balanserad av den livfulla, syrliga såsen. Okej, du har sålt mig. Låt oss göra det. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Underbar. Jag skickar dig receptet så att du kan samla ihop ingredienserna. Det här kommer att bli en så tillfredsställande och speciell måltid. Jag kan inte vänta. Tack för det bra förslaget, Anna. Du vet alltid precis vad du ska rekommendera. Hjälper gärna till. Njut av din fina biffmiddag ikväll, min vän. Jag kommer definitivt att göra det. Vi hörs snart. Lektion 12. Omfamna den lokala kulturen. Hej Anna, jag undrar om du har några tankar om hur vi fullt ut kan uppleva den lokala kulturen på vår kommande resa. Det är en bra fråga. Jag tror att det är nyckeln att fördjupa oss i destinationens seder och traditioner. Definitivt. Jag vill försäkra mig om att vi inte bara skummar ytan, utan verkligen dyker in i platsens kulturella rikedom. Jag håller med. Vi kanske skulle kunna undersöka några av de kulturella platserna och landmärkena som måste ses i förväg. Det är en bra idé. Och kanske kan vi också titta på alla festivaler, evenemang eller firanden som händer under vårt besök. Det skulle vara fantastiskt. Att delta i en lokal festival eller kulturell fest skulle vara en sådan autentisk upplevelse. Absolut. Och vi borde också försöka prova det regionala köket och kanske till och med gå på en matlagningskurs. Jag älskar den idén. Att lära sig om den lokala maten och hur man förbereder den skulle vara ett fantastiskt sätt att engagera sig i kulturen. Definitivt. Och vi kan också titta in i alla hantverksbutiker eller studior där vi kan interagera med lokala hantverkare. Det är ett underbart förslag. Att köpa lokalt tillverkad konst eller hantverk skulle vara ett bra sätt att stödja samhället. Exakt. Och kanske kan vi till och med försöka lära oss några ord eller fraser på det lokala språket. Det är en fantastisk idé. Även bara grundläggande hälsningar och artiga uttryck skulle visa vår respekt långt. Totalt. Jag vill se till att vi upplever destinationen så autentiskt som möjligt. Jag tycker att det är ett underbart mål. Med lite förplanering och öppenhet för nya upplevelser kan vi verkligen fördjupa oss. Överens om. Denna resa kommer att handla om att omfamna den lokala kulturen och traditionerna.
Jag är så exalterad. Det kommer att bli ett otroligt berikande och minnesvärt äventyr. Absolut. Jag kan inte vänta med att dyka in och upptäcka alla de otroliga kulturella rikedomarna som platsen har att erbjuda. Lektion 13. Onlineförsäljning. Hej Anna, visste du att Cisco Systems, ett ledande teknikföretag, gör cirka 40% av sin försäljning online? Det är en riktigt imponerande siffra. Jag insåg inte att de hade en så betydande närvaro online. Inte jag heller. Det visar bara hur mycket e-handelslandskapet har utvecklats, även för stora företag. Absolut. Möjligheten att nå kunder globalt genom digitala kanaler måste vara en stor fördel för dem. Definitivt. Och det hjälper dem förmodligen att effektivisera sin verksamhet och distribution också. Bra poäng. Att ta bort mellanhanden och sälja direkt online kan skapa några verkliga effektivitetsvinster. Exakt. Dessutom låter det dem samla in värdefull kunddata och skräddarsy sina erbjudanden. Det är en fantastisk observation. Datainsikterna från onlineförsäljning måste vara otroligt värdefulla för Cisco. Absolut. De kan använda den informationen för att optimera sina produkter och marknadsföringsstrategier. Det är häpnadsväckande hur tekniken har förändrat hur även stora, etablerade företag gör affärer. Totalt. Framväxten av e-handel har verkligen stört traditionella detaljhandelsmodeller inom så många branscher. Definitivt. Det ska bli intressant att se hur andra teknikjättar och tillverkare anpassar sig till dessa digitala trender. Jag håller med. Företag som effektivt kan utnyttja onlinekanaler kommer sannolikt att ha en verklig konkurrensfördel. Säkert. Det är en spännande tid att se hur landskapet fortsätter att utvecklas. Definitivt. Detta är bara toppen av isberget när det gäller handelns digitala transformation. Jag kan bara föreställa mig vad framtiden kommer att erbjuda. Det ska bli fascinerande att se hur det hela utvecklar sig. Absolut. Förändringstakten kommer bara att accelerera, det är säkert. Lektion 14. Att fördjupa sig i mänskligt beteende. Du vet, Anna, jag har varit väldigt fascinerad av studiet av mänskligt beteende på sistone. Fördjupa sig i det mänskliga psykets komplexitet. Vad spännande. Absolut. Hur våra känslor, ord och handlingar flätas samman är oändligt fascinerande. Jag håller med. Det är ett så rikt och mångfacetterat område för utforskning. Definitivt. Nyanserna i hur vi kommunicerar och ansluter till varandra är så övertygande. Absolut. De underliggande motivationerna och impulserna som driver våra beteenden är bara fängslande. Exakt. Sättet som våra inre upplevelser visar sig externt är så talande. Definitivt. Det talar verkligen om djupet och invecklad-heten i den mänskliga upplevelsen. Säkert. Jag älskar att försöka packa upp alla lager. Varför bakom vad, om du så vill. Exakt. Det är som att skala av löken för att avslöja de där djupare sanningarna om oss själva. Exakt. Det finns bara så mycket rikedom och komplexitet att utforska.
Jag håller med helhjärtat. Det är ett sant fönster in i det mänskliga tillståndet. Absolut. Jag känner att jag bara skrapar på ytan, men det har varit så givande. Jag kan tänka mig. Att fördjupa sig i mänskligt beteende måste vara oändligt fascinerande. Det är det verkligen. Jag är angelägen om att fortsätta att utöka min förståelse av detta område. Jag är säker på att det alltid finns mer att upptäcka. Det mänskliga psyket är en oändlig källa till förundran. Kunde inte hålla med mer. Jag är glad över att fortsätta utforska detta fängslande område. Lektion 15. Fitnessprestationer. Hej Anna, jag har försökt trappa upp min träningsrutin på sistone. Hur är det med dig? Det är bra, John. Jag är alltid på jakt efter nya sätt att hålla mig aktiv. Underbar. Vilken typ av konditionsträning har du lagt till? Tja, jag har verkligen njutit av en blandning av löpning, cykling och simning. Ja, det är alla utmärkta helkroppsträning. Jag borde försöka blanda ihop det mer. Definitivt. Variation är nyckeln för att hålla dina träningspass engagerande och effektiva. Absolut. Några andra träningsaktiviteter du har utforskat? Jag har också tränat mycket styrketräning, både med vikter och kroppsviktsövningar. Trevligt. Styrketräning är så viktigt för den övergripande konditionen och muskelutvecklingen. Exakt. Jag tycker att det verkligen hjälper till att komplettera konditionen och hålla mig väl avrundad. Det låter som ett riktigt väl avrundat tillvägagångssätt. Några tips till någon som vill komma igång? Jag skulle säga börja långsamt, fokusera på rätt form och var inte rädd för att blanda ihop det. Bra råd. Gradvis progression är nyckeln till att undvika skador. Definitivt. Konsekvens och att lyssna på din kropp är också avgörande. Kloka ord. Tack för träningsinspirationen, Anna. Jag känner mig motiverad. När som helst. Jag är alltid glad att prata om att hålla mig aktiv och frisk. Fantastisk. Här kommer våra träningsresor. Skål för att känna mig stark och energisk. Lektion 16. Helens Eureka-ögonblick. Hej Anna, jag har tänkt på den där konstiga historien du berättade för mig häromdagen. Ja, den om Helen och hennes insikt om vatten. Vad sägs om det? Tja, jag försöker fortfarande linda mitt huvud runt hela konceptet. Kan du leda mig igenom det igen? Okej, låt mig fräscha upp ditt minne. Som jag förstår det, hade Helen detta djupa ögonblick. Rätt. Hon insåg plötsligt att grejen i vattnet faktiskt var en cool, våt flytande grej. Exakt. Det var som ett glödlampsögonblick för henne att upptäcka vattnets sanna natur. Det är vilt. Jag kan inte föreställa mig att jag inte vet vad vatten är. Hur kom hon till den insikten? Tja, tydligen hade hon fått lära sig en mer abstrakt, konceptuell förståelse av vatten. Intressant. Så hon var tvungen att i huvudsak omformulera hela sitt perspektiv på detta grundläggande element. Exakt. Det var detta stora aha i ögonblick där hon kopplade lärobokskunskapen till den verkliga världen. Fascinerande.
Jag kan se hur det skulle vara en verkligt djup uppenbarelse för någon. Definitivt. Det visar bara hur våra förutfattade meningar kan forma vår förståelse av världen. Absolut. Kraften i den typen av kognitiva förändringar är egentligen ganska anmärkningsvärd. Jag vet, eller hur? Det får dig verkligen att tänka på gränserna för vår kunskap och uppfattning. Säkert. Helens berättelse är en bra påminnelse om att alltid ha ett öppet sinne. Definitivt. Ibland behöver vi dessa oväntade genombrott för att låsa upp nya nivåer av förståelse. Bra sagt. Helens vattenuppenbarelse är verkligen en tankeställare. Lektion 17. Formell klädseläventyr. Hej Anna, jag hörde att du har ett fint evenemang snart. Berätta mer. Åh ja, jag är så exalterad. Det är en galamiddag för mitt arbete och jag behöver en fantastisk klänning. Trevligt, en galamiddag låter som en ganska formell affär. Har du börjat leta efter den perfekta klänningen än? Inte än, men jag är definitivt på jakt. Jag vill hitta något riktigt fantastiskt. Jag kan tänka mig. Den här typen av evenemang kräver riktigt glamorösa, high fashion looks. Absolut. Jag tänker mig något elegant, kanske med en touch av dramatik. Och dramatisk stil, jag gillar det. Några speciella designers eller stilar du har i åtanke? Nåväl, jag lutar åt en snygg, golvlång klänning i en rik juvelfärg. Och det låter helt underbart. Mycket sofistikerad och röd mattan värdig. Jag vet, eller hur? Jag vill känna mig som en total showstopper när jag går in. Utan tvivel. Med rätt klänning kommer du att vända huvudet åt vänster och höger. Haha, det är målet. Jag vill göra ett uttalande och känna mig säker. Jag är säker på att du kommer att hitta den perfekta klänningen för att göra just det. När är den stora händelsen? Det är om ett par veckor, så jag borde börja handla snart. Önska mig lycka till. Inget behov av tur, du har det här. Jag kan inte vänta på att få höra allt om det efteråt. Inte jag heller. Jag ska se till att fylla dig i all glitter och glamour. Låter bra. Ha kul med klänningsjakten. Jag vet att du kommer att se fantastisk ut.